Landets pensionärer får vänta på sänkt skatt. Det meddelade socialminister Göran Hägglund och statsminister Fredrik Reinfeldt på en presskonferens i Rosenbad. Ja, det första löfte vi har ställt till väljarna i valet 2010 var att aldrig överge vår ambition att ha ordning i offentliga finanser. Det har vi överordnat allt annat. Så givet att vi har balans i svensk ekonomi 2013 eller 2014 så lovar vi att något av de åren också genomföra den fjärde pensionärsskattesänkning vi har utformat. Nästa år kommer däremot de 250 000 pensionärer i landet som har det sämst ställt att få dela på 500 miljoner kronor i ett bostadstillägg. Satsningen kostar mindre än en tjugondel av det reformutrymme som regeringen sagt finns för nästa år. Man ska ju komma ihåg att Sverige befinner sig i en situation där vi inte är opåverkade av den ekonomiska utvecklingen i stort. Det här gör att utrymmet minskar för vad vi kan göra. Men vi har ändå funnit skäl att prioritera pensionärer som har låga inkomster och höga boendekostnader. Du nådde inte ända fram när det gäller en sänkning av pensionärsskatten för det? Därför att dels det ekonomiska utrymmet har krympt och dels att andra partier i alliansen har gjort andra prioriteringar än de som vi har gjort. Men det innebär att det blir sänkt skatt för pensionärer för löntagare nästa gång det blir skattesänkningar? Nej, det innebär att så här kommer vi att resonera och sen kan inte jag veta exakt hur förutsättningar för offentliga finanser ser ut nästa sommar då vi ska förhandla budget för 2013. 8% och för inkomstpensionärerna 3,5%.